Tjo, det här är Linda Pira och det här är Stor. Vi ska köra Jag har aldrig rap edition. Jag har aldrig ångrat en låt. Alltså, det beror på, menar du att den har släppts då, eller? Ja, jo men alltså. Kanske, jag vet inte. Säkert, jag vet inte. Ingen mer kommer på rakt av sådär. Alltså, det är inte en hel låt så, men såhär, vissa verser och sånt. Man bara, ja, exakt. Typ så. Konstiga gästinhopp man har gjort också. Ja, med hastiga beslut och sånt. En gång var jag i Redline-studion, så det är en kille bredvid som heter Hagob. Och han bad mig rappa på sig. Han gjorde en låt för syrianska. Så att om du googlar kan du höra mig hjälpa honom att sjunga syrianska 1 och 2. Du måste göra ett mål. Men det var för att han var alltid bredvid Redline. Han var alltid såhär, Stur, kom in, kom in, kom in. Och det var lite, kanske inte så. Ja, och jag lyckas ducka han i 5 år. Ja, alltså. Han frågar alltid alla varje dag om man kan vara med på hans musik. Kära till Hagob, ingen diss dock. Det var ingen diss, Hagob. Someday. Someday, killen. Jag har aldrig skämt ut mig själv i tv. Jag vet inte, jo, kan jag be en ägare? Vad jag tänker på? Vad har man gjort i tv? Du har inte skämt ut. De har lyckats stänga av kamerorna innan. Nej, jag skojar. Nej, men jag har gått från ett tv-program har jag gjort när jag inte tyckte det var så roligt. Du då, har inte du gjort något? Du var i Paradise Hotel en gång, kommer du inte ihåg? Det räcker. Alltså jag har ju, vad heter det? Jag skitsamma. Nej, vi var i Paradise Hotel en gång. Ja, vi var där. Ja, det är klart. Ja, men shit, jag kopplade inte. Ja, men vi uppträdde där. Ja, vi uppträdde, exakt. Ja. De ville att vi skulle stanna. De försökte höja gaget och ge oss fett med sprit för att vi skulle vara där inne i rummet. Men vi var äkta och sa nej. Ja, faktiskt. Det hade det kunnat bli något. Och vi kände också på drinkarna, för jag bad dem en drink medan vi uppträdde deras bad. Så det var typ så här, halva var sprit. Men det var också i Mexiko när jag fick dricka riktig tequila för första gången. Ja. När de gav mig ett sånt här glas. Och jag bara, alltså driver de? Men sen när jag drack, det bara gick ner som vatten. Så efter 10 minuter var man liksom pruttfull. Ja, men vi fick fest med para och vi gjorde våran video swish. Så det var värt. Okej, din tur. Uff, jag har aldrig sagt fel stad på scenen. Till exempel, vad hände i Umeå när man varit i Piteå? Alltså det här är så kul, för det här hände liksom... jag glömde dricka. Vi har glömt dricka hela tiden. Det här hände liksom senast i lördags. För mig. Ja, shit. Jag har faktiskt varit med ganska många gånger när du har... Jag gör det jätteofta. Det är lite din grej. Det är lite min grej. Jag brukar alltid fråga mina dansare så här, precis innan vi går ut på scenen. Vart är vi? De bara, vi är i Luleå. Okej, vad händer Luleå? Typ sådär. Men det är bara för att jag är inte så snabb. Alltså, min hjärna hänger inte med ibland. Man sover mycket i bilen eller på flyget och sånt. Sen vaknar man bara så här och är i en stad. Så man geografi hinner... är ju inte din grej. Okej. Jag har aldrig trashat ett hotellrum. Du dricker mycket där. Nästa fråga. Jag vill inte säga något om det. Nej. Mina 3 stabila klunkar säger allt. Jag har aldrig tänkt. Hur fan tänkte jag där om en bild på mig själv? Jo, jag har tänkt det fett på mig. Alltså man ser ju ofta många bilder. Och det roliga med mig, det är inte många som vet det, för jag har lärt mig liksom vilka vinklar som funkar, men jag är fett skelögd. Och det kommer fram ibland på vissa bilder. Vad, du är inte skelögd? Jag är fett skelögd. Inte fett. Jo, speciellt när jag är trött. De börjar... Jag har aldrig suttit i fyllecell. Det var många år sedan dock för mig. Jag tror du skulle säga det var många gånger. Nej, det var länge sedan. Ja, det har ju hänt. Det är ofta bråket att följa isla, minns jag, på den där tiden. Varför? Jag vet inte. Du tänker på båten? Nej, jag tänker på... Solna, typ häkte. Ja, jag tänker på Södermalms rösten, typ. Arresten. Där har man ju hamnat några gånger när man har varit haft för kul. Ja, det är den. Men det är faktiskt ganska mysigt. Man vaknar. Pepparspray i ögonen. Utan filt, utan brallor. En madrass som det är så här blod på. Nej, för fan. En toa som inte går att spola. Och så vaknar man sen. Runt, så hör man sin mobil ringa så här ute. Alla polare som letar efter den. I den här lilla blåa asken som man måste lägga in sina saker och nycklar till. Så tänker man, shit, shit. Och så vaknar man.
Så pratar man lite morgonsnack med snuten. Åh, fy fan, vilken angle är alltså. Usch. Och sen går man ut. Och har man tur så skiner solen. Hejdå. Tack så mycket för det här. Nej, ta om den. Vad säger man? Bara hej då. Mm. Okej, jag tror att det är. Hej då. En gång till. En gång till. Skitbra. Sista. Okej, 1, 2, 3. Hej då. Okej, 1, 2, 3. Hej då. Där satt den.